Vi ska ta kika på prenumerationsbolagen och framförallt då hur ser utsikterna ut inför det här stundande decenniet. Egentligen så, affärsmodellen är ganska enkel. Se till att bara Skaffa så många användare som prenumererar på den här tjänsten som möjligt. Och då kan det kan vara antingen ett storytell som erbjuder ljudböcker och lyssna på- det, eller ett Spotify som streamar musik, eller ett Netflix som har tv-serier. och filmer. Den här typen av affärsmodell har ju verkligen blommat ut under 10-talet. Många av de här bolagen har till och med grundats, Netflix är betydligt äldre än så, men många har verkligen kommit in under de gångna 10 åren. Och det har varit ganska enkelt att växa. Vi har haft ett lågränteläge där pengar är billigt och att låna pengar är billigt. Och hela tiden har det varit en ambition om typ världsdominans inom sin nisch. Att se till att få bara så många användare som möjligt som betalar, så att man sen då den dagen man behöver slå över till lönsamhet faktiskt kan göra det. Och frågan är, är det där vi står nu? Eller är det det vi åtminstone kommer att se mer av under det kommande året, men framförallt de kommande åren? Alltså att de här bolagen behöver ändra om lite. Ifrån att bara fokusera på växa, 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 till att faktiskt kanske behöva se till att de också gör positiva siffror på sista raden. För om vi tar och kikar på just de eh, siffrorna. så Den tydliga trenden är ju att växa. Och växa i antal prenumeranter och i omsättning, det har de lyckats med. Och det här är inte bara de, de här tre bolagen, Storytel, Spotify och Netflix, utan många andra också. Men tar man ett Storytel, så att du växer konstant, nya prenumeranter, har nått över en miljon nu betalande användare under förra året. Men på sista raden är det ju fortfarande röda siffror. Och det är för att tillväxt fortfarande är så jädra viktigt. Tar man ett Spotify som har numera över 100 miljoner betalande användare, har ju faktiskt under 2019 lyckats slå över till att visa positiva siffror på sista raden. Nu är det än så länge bara fram till Q3, igen, så att, nej, vi ska inte ropa hej än. Vi har fortfarande bokslutet att få in för att stänga böckerna helt. Men det är en ganska dramatisk resa man har gjort sedan 2017 där det var kraftiga förluster till att nu faktiskt se ut att börja visa positiva siffror på sista raden. Så att, den här resan håller man ju på att göra redan och man har insett att man måste göra det, alltså börja tjäna pengar för att vi kan inte bara växa i all oändlighet. Efter ett tag så finns det ju inte så många mer människor att faktiskt växa. 100 miljoner är inte en jättestor siffra, sett till den globala befolkningen. Men, det finns ju bara så många som har råd med så många prenumerationstjänster. Och fler och fler slår ju sig in på den här marknaden. Många fler än Storytel sysslar med ljudböcker. Och det finns internationella sådana som också vill vara med och konkurrera. Storytel vill expandera. Spotify var en av pionjärerna och har verkligen förändrat musikindustrin. Men de är inte ensamma om att försöka ta den här kakan. Alla de stora techbolagen, Google med Youtube Music, Apple med iTunes och Amazon, alla vill nu in på musikstreaming-delen. Så att Spotify kommer ju få mer, eller svårare konkurrenssituation, kort och gott. Och Netflix. Där är det ju kanske som mest krig. I den streamingdelen... Du har dels Netflix, du har HBO, Amazon vill in och streama och många, många fler. Disney, inte minst. Och man satsar väldigt mycket dels då på egen content och det kostar också pengar. Så att, för ett Netflix då som faktiskt visar positiva siffror på sista raden så är inte marginalerna galet, galet, galet stora och säga att konkurrensen tätnar ännu mer. Har man kraft nog att stå emot det? Ja, men man har ett starkt starkt varumärke och har vuxit. Men det som 20-talet kommer att definieras av är inte längre... Negativa räntor har vi gått ifrån i Sverige, men generellt sett kommer vi nog börja få se lite, lite stigande räntor. Lånande pengar, tillväxt kommer inte vara lika högt fokus, utan lönsamhet kommer säkert vara viktigare. Vilka blir vinnarna då? i och med att det nu är sån extrem konkurrens och den förmodligen kommer att fortsätta. Är det de här tre? Jag har ingen aning. Men det är det som är intressant att reflektera över och framförallt att se om de kan göra den här omställningen. För det är inte helt enkelt att gå ifrån bara supertillväxtorienterat till att faktiskt börja hitta lönsamma användare och en lönsamhet i affärsmodellen. Och Det har ju både Spotify, inte minst, då, brottats med ganska mycket. Men det är en liten spaning åtminstone som kan vara med, var intressant att ha med sig. Alla de här prenumerations eller streamingbolagen. Hur de kommer att tackla det kommande året. Och här tänkte jag att vi ska få igång diskussionerna. Vad tänker du? Vilka följer du? Är det några du har i portföljen eller som du har lite extra spaning på? De har ju haft bra 2019 rent aktiekursmässigt. Men fortsätter det även under 2020 och kanske längre än så? Vi får igång diskussionerna, så ser vi till att hjälpa varandra och utväxla lite idéer. Men det här var några snabba tankar om prenumerationsbolagen inför det stundande året. Jag säger tack för mig. Vi ses igen i nästa video.